dagens första uppspel. Jag har fått den stora ära och den stora glädje att presentera vårt allesammans Stella Augustin. Och jag var... Och du frågade mig ganska sent igår. Och så det får vara som det är liksom. Och nog om det. Nog om dig. Nu ska vi prata om mig. Nej, men så har jag inte hunnit förberedt så mycket. Så jag tänkte att jag bara skulle prata lite om våra svenskar. Och vad glad jag är för dig. Fordi att jeg mindes fattigåret i slutningen, da folk var sådan, om hvad skal du gøre næste år, og hvad skal du, og så sagde du, om jeg skal nu gå turen her. Og der blev jeg så himmelglad, for der kjente jeg, yes, vi hænder ligesom at blive kompiser. Og det er vi blevet, og ikke nok med, at vi er blevet kompiser, vi er også blevet grænder, og det er en oplevelse. Kan jeg sige, det er så himla fint at have dig der, hvor jeg bor. Fordi at du er en rigtig glædje spritter. Du kommer ind i et rum, og det lyser bare op. Fordi du giver så mycket af dig selv. Og det kender man virkelig. Men ikke nok med, at du er et fantastisk menneske. Du er også en helt fantastisk jazz-sångerska. Hva? Men Stella, hun elsker slager. Jo, säkert att ni vet att Stella älskar jazz är ingen hemlighet. Shubidubba, shubidubba. Så låter det ju mest när hon inte är på fest. Stella drömmer om är glitter och glamour. Och största backstage-rummet på sin hela slager tour. Stella älskar slager. Andra har ju ingen chans när de skakar loss sin rumpa. Killarna blir galna när hon ler. Tror att det är på dem hon ser. Men hon älskar slager lite mer. Stella älskar slager. Stella älskar slager. Det var ju verkligen mitt pick. Jag älskar jazz, men jag älskar även schlager. Men på det här uppspelet så blir det faktiskt bara jazz, trot eller ej. Och vi börjar med en låt som heter The Lamp Is Low. Dream and watch the shadows come.
Boo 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 bo
tell you the land is growing green. And watch the shadows come and go, because the land is so low. Jag har inget tema på det här uppspelet, utan jag ska bara köra liksom lite härliga standard som jag tycker om. Men sen idag så kom jag på, vänta, det är ju nästan ett tema. Temat är att varannan låt är en happy love song och varannan låt är en sad love song. Så det första var lite glad och nu går vi raskt vidare till något, ja, en lite sorgligare ballad som heter I'm gonna laugh you right out of my life. Det är typ den längsta titeln jag någonsin har sjungit. Och den, jag har lyssnat på en version med Nancy Wilson som jag tycker väldigt mycket om. Och förra låten, ja men det sa jag, den hette The Lamb is Low. Och det arret kom från en skiva med Oscar Peterson Trio och sångaren Bill Henderson. Men nu spelar vi I'm gonna laugh you right out of my life. Gonna laugh.
laugh so hard, I'll cry. My gentleman friend. Och då vill jag välkomna upp Hedda på scenen. Och jag tycker bara att det är en väldigt härlig låt med en väldigt härlig text. Och Blossom Dearie har spelat in en väldigt fin version på den här när hon spelar piano och sjunger. Och då kände jag, ja men det räcker ju med bara piano och sång. Så därför ska jag och Hedda spela den här på egen hand. With cherries and a brand new yellow dress. It isn't very hard to guess that the answer will be yes. I'm riding high and I approve of the trend. Look what I found me. Well, I got myself a gentleman friend. The sunny sky seems like it vanished away.
to a T. And what I was missing in the used to be, I'm getting free lovely, and so goodbye to the cares that haunt me. Is it any wonder I want to laugh and sing and cry? I'm gonna love him till I die, my gentleman friend. She do da di da da do do da di di do. She do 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 da do da do di. She di da di do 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 da do di da do da do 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 da di da do ba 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 ba. She do do do. She did do ba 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 do ba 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 ba. Den heter The End of a Love Affair. Och det är ett arr som jag, eller jag har skrivit arret på den här låten. Så då vill jag välkomna upp Anton och Rasmus och Viktor och Hedda på sitt akkord. I find myself completely at a loss. My heart
and of my mind is past. Thank you.
välkomna till första Uppspelsveckans sista jazzuppspel. Jag har fått äran att presentera Adam Lorenzi. Och i sann Adam-anda, för att hedra honom, så sköt jag upp detta till för ungefär en halvtimme sedan. Och styrde ihop ett litet rim. Mm. Med kanske lite improvisation på slutet. Folk som känner mig pre-Skurup vet att jag ofta utsatts för hån. Frågor har ställts, som till exempel: hur i helvete ska han flytta hemifrån? Men sen kom jag till Skurup och upptäckte efter en quick scan att i ämnet ouppstyrhet har jag banne mig mött min överman. Som när han förra året i brist på lön endast hade råd med middagen frön. Det tog honom också i år en månad att sätta upp sitt kit. Men när det väl var uppe hörde man från B31 banne mig bara hit efter hit. Sömn är ingenting vi jobbar med. Jag talar för oss båda. Och i musikhusets soffor 158 är det Adam med vibran som håller råda. Han är en riktig god swede. Och vid vibran hör man oftast Harry's tweed. och det var ungefär så långt jag kom. Men som ett tecken på hur mycket folk älskar Adam så ska jag faktiskt få bjuda upp The Dynamic Duo Alma och Stella som ska framföra en liten låt. Klarar vi det här, eller? Då kan jag säga några välvalda ord. Adam, det är så att jag och Alma har jobbat på en låt ganska länge, en ganska stor hit. Men den har en annan text som inte kan sjungas offentligt. Men igår kväll, så när vi satt i köket, när du gick, precis när du hade gått ur köket, då började det skrivas på en ny text på samma låt. Så den här vill vi framföra för dig. Den heter En man. Nu kör vi. Håll dig närmare micken. Eller mig. Det finns en man som vi tänker på ibland. En kille som vi tycker mycket om. En gång till.
Lite tagen. Väldigt fint. Fan, jag tackar sen. Jag kommer inte säga något bra. Nu ska vi köra mitt uppspel. Och första låten så vill jag bjuda upp Hedda och Anton. Jag glömde en sak. Det vi ska spela är bland de finaste låtarna jag vet, tror jag. Som skriven av Lars Jansson. Och som min kära lillebror har spelat mycket hemma. Som sitter här idag. Thank you.
Tack så jättemycket Anton och Hedda. Och Hedda får faktiskt stanna kvar. Men... ja. Nu ska vi köra något helt annat. Hur länge måste jag snacka? Just det. Och nu ska vi spela två låtar av ett band som heter Fia. Och de tycker jag och vi hoppas att de är väldigt coola. Och ja, just nu är det gula temat. Jag måste... Den här tror jag är limited edition. Oh yeah. Oh yeah. Det är inte min egentligen, men jag har lånat den. Ja. Det är skivomslaget till hela låten vi ska köra har ju gula. Mm, just det. Ska vi byta? Ja, perfekt. The whole room and the whole thing.
Took the whole room and the whole thing grooves. And give me some of this and I swear that I will. But it's on crown champagne out of my bill.